det har gått bra. Fåren har ätit jättefint där inne, även nu andra året. Det är lite för tidigt ännu att se ifall lokorna har mattat av sig i sin tillväxt. Men för att det är inga så fort det kommer upp nya skott så äter fåren det. Och ni har även gått vidare med det här projektet nu? Det kan man säga. Vi har gjort en till betesmark i Hassla. I ett område där vi också har problem med igenväxning och med jättelokan som sprider sig allt mer. Så nu får fåren göra jobbet där också. Vilken betydelse har det egentligen? Är det här någonting som man skulle behöva på fler platser i Helsingborg, tänker jag? Jag tror att man framöver kan titta på fler sådana områden. Det som är alternativet är ju att antingen hugga jättelokan ett antal gånger per år eller bekämpa den kemiskt. Och det kemiska vill vi ju helst komma ifrån. Jättelokan, gift, tänker jag. Stackars får, tänker jag också. Vad säger du då? Giftig blir jättelokan när man får växtsaften på huden och där sen kommer solstrålar på det. Men eftersom att fåren, dels så har de ju päls på mylarna och sen så har de ju bara jätteloken inne i kroppen när det inte kommer åt något solljus, så blir det inget problem. Och för att försäkra oss om att det inte var något problem så har vi ofta också haft veterinärer som har haft koll på djuren första året. Det här kan bli fallet för jätteloken? Kan bli fallet för jätteloken. Den är ganska så envis av sig och sätter mycket fröer, men vi kan trycka till den lite grann i alla fall.